Leif G.W. Perssons utspel, därför vägrar han SVT-programmet. Leif G.W. Persson har aldrig varit med i På spåret. Nu berättar han vad det beror på. Problemet är att jag är alldeles för bra för de andra, säger han i TV-fabriken med Fredrik Rallstrand. Leif G.W. Persson, 79, är en mycket omtyckt SVT-profil. Under september och oktober har vi kunnat se honom i programmet Veckan som han gör tillsammans med Camilla Kvartoft, 56. Nu har Veckan uppehåll och planen är att duon gör comeback igen i vår. Men det är det enda som GW kan tänka sig. Någon eventuell medverkan i SVT:s långkörare På spåret finns nämligen inte ens på världskartan. Problemet är att jag är alldeles för bra för de andra. Jag är alldeles för allmänbildad så det skulle inte bli så roligt, säger GW i TV-fabriken med Fredrik Rallstrand och fortsätter. Jag brukar ibland titta på dig i rutan och då brukar jag, ensam, spöa båda lagen. Han är den smartaste personen GW känner. GW är tydlig med att han inte har något behov av att vara med i program som På spåret. Men ändå får han frågan vem han hade kunnat tänka sig sitta i På spåret-buren med. Ja, den mest allmänbildade människa som jag har träffat, och jag har träffat ganska många bildade människor, det är faktiskt min äldste son. Han är bibliotekarie, förklarar GW och fortsätter. Han måste ha tillbringat sin tid med att läsa de här böckerna som han förväntas låna ut. För han vet precis allt mellan himmel och jord. Så om han och jag skulle sitta där tillsammans så skulle det bli rena motorsågsmassaken. Tyvärr kommer vi dock aldrig få se GW i SVT-programmet. Det är han väldigt tydlig med. Men nej, ingen kommer få se det här, säger GW och avslutar intervjun genom att resa sig upp och gå.